ain't as good as 40 bar, I'm glad. The man says, send me this veil of hope, on the park, first year on trade. With all this gain of the good fellow, I'm all in over days. Oh, yet the rate is holding, if an eye get clear on trade. Förändras jag och akrauslas i hår. Snart och farfar ster om träet mitt i akan stå. Var gang man bråker jord i fick man runt kring träet snå. Man tänkte att det träet är till int och nytt det står.